Okej, nu börjar sommaren vara på G alltså. När det blir sol och regn och grönt om vartannat. Riktigt härligt. Men även så blir man ju lite stressad på vattenbygget här och få hinna klart det. Välkommen till del 2 förresten av lättviktsbygget på Lyngsen. Nu ska vi in i garaget och fortsätta. Tanken nu är väl att fortsätta demontera. Byta bogey ska vi göra och byta matta till den mattan som åker med på vattnet då. Så jag tänkte vi ska väga mattorna bara för att få ett hum vart vi hamnar i vikt med vattenmattan. Och sen ska vi ut med boggin och lite grejer och bygga en lättare bogey helt enkelt. Men jag tänker att vi börjar med att väga mattorna bara för att få ett hum här. Så nu ska vi ta den här mattan och så ska vi väga den och se vad originalmattan väger. Det här är då alltså en originalmatta som sagt från en Shredder 2023 3700. Alltså en helt originalmatta till dem. Det är 6 kammar som är skadad på den. Så den är lite lättare eftersom att de är halv borta. Då ser vi där, jag vet inte om ni ser. 22,5 kilo i alla fall på originalmattan. Fasen vad tungt det är med mattan då. Det är några kilon det, men de ska ju palla en del så. Då vet vi det, vi nollställen där. Och så jämför vi med vad vattenmattan väger då. Alltså en Ripsaw 146 matta, 44 mm. Det är den mattan man ska ha för att åka så mycket rulle som möjligt på vattnet. Så den ska vi åka med i sommar. Så där, då kör vi matta nummer 2, den vi ska åka med alltså. Ripsaw 44 mm, 146. 2 kilo tyngre. Det är ju jäkligt tråkigt. Då har vi ju helt plötsligt tappat 2 kilo i hela lättviktsbygget. Jag hade ju hoppats på ett tvärtom resultat, eller att de var snarlikt lika lätt i alla fall. Men det var ändå lite som jag misstänkte. Det är ganska grova och mycket mönster i de här kammarna. Och täta kammar också. Så att ja, jag anar nästan det. Så det är bara att gilla läget. Vi måste åka den här mattan. Det är den mattan som gäller för oss som vill åka lek helt enkelt. Kanske inte optimalaste just racemattan, men det är bra fäste i den både i sidled och på rulle, säger de. Så får det bli. Men då har vi i alla fall koll på det. Nu ska vi börja riva boggin och matta och fortsätta demontera. Okej, så där, det var boggin ur. Nu ska vi ta och väga den, se vad vi hamnar på. Ingen aning vad en bogey väger faktiskt, men den borde också väga 25 kilo kanske. Nej, 30 kanske till och med. Ja, jag vet inte, jag har aldrig vägt en bogey förut, men vi får se nu. Ja, 27,1 kilo var ändå ganska bra gissat av mig för att aldrig ha vägt en bogey förut. Men då har vi ju koll på det då tydligen, vad en Lynx bogey väger. Det här är ju en Lynx Shredder 2023 bogey. Det är lite andra skenor, men det borde inte skilja, det kanske skiljer några 100 gram mot för vad helt original boggen väger. Jag vet ju att de som har kolfiberskenor i sina skidobyggen får ju bort cirka 9 kilo med kolfiberskenor, kolfibersvingar, kolfiberhjul med Fox luftdämpare. Nu är det här på budget, så att om inte någon där ute vill sponsra mig med kolfiberskenor så kommer vi att egentligen köra Lynxens 2026 setup. Det är väl den lättaste boggen som finns där ute, utan förstärkningar, så lite hjul som möjligt. Det blir väl typ en vanlig DS-boggy i princip med en rejälare center eftersom att vi ska åka på vatten då. Men jag hoppas kunna kapa 4 kilo där kanske, vi får se. Nu ska vi ta och skifta bogey, se vad vi kan tjäna på det. Okej. Centerdämparen, gott folk, är ju en ganska viktig detalj på en watercrossmaskin. Eftersom att den måste vara hård nog för att
var betydligt, ändå har vi en brantare vinkel eller så har vi en längre centerdämpare på nästan alla vattenmaskiner. Vilket gör att det blir ett högre tryck på centern. Just för att den ska orka, när du gasar på så ska boggen ställa sig så att skidorna lyfter från vattenytan. Och för att vi ska kunna kompromissa i det här fallet med hårdhet kontra vikt, så tänker vi faktiskt att vi ska åka en original centerdämpare från Shreddern på den här. Nu är det här bara kroppen på den, men det är fortfarande en 46a. Utan någon justering alls. Så att den är ju relativt lätt. Så därför så tycker vi ändå att det här är en bra mellanskillnad. Mellan vikt och hårdhet alltså. Så ja, ni ser skivstacken här. Inte alls mycket på dem original. Så att nu ska vi på med RS-grejer och plus lite till på den här till och med. Så att den blir, ja, så att den blir så hård som vi vill ha helt enkelt. Sen ska vi bara dra åt allt och skruva åt allt på boggen. Så där, då var boggen klar. Skenorna i sig väger exakt lika mycket som 2026ans 3.7 skena egentligen. Men utan förstärkningar på den då. Så skenorna är inget märkvärdigt, inget kolfiber eller någonting fashion. Svingarna också helt original. Det är DS-bakdämparen, tvåskimsade centerdämparen som sagt. Det verkar bli sjukt stumt. I alla fall, vi får se hur den beter sig på skotern, men det blev en jäkligt tvärvinkel, men vi får se hur det fungerar. Rensad på hjul bara vid centern och där fram då, eftersom att det är som sagt tryck där på vattnet. Det är inte direkt någon kolfiberbogge med titansvingar, även fast jag önskar det, för att de här svingarna som är original är rejält kraftiga alltså. Det är som de säger ett finskt stål i de där. Jag vet inte, vi måste få bort 6 kilo i alla fall. Det är säkert bara 3 kilo på att ha den tunnare bakdämparen och vi har rensat lite hjul, lättare skenor. Ja, vi hoppas på 24 kilo då, får vi se. Så kanske vi inte blir besviken i alla fall. Jajamän, 22,3 kilo. Ja, inte dumt. Det var 5 kilos borttagningen då. 5,2 kilos viktminskning. Det var ändå bra gissat av mig. Ja, kul. Okej, men nu börjar det ändå gå åt rätt håll med grejerna. Vi fick lägga undan kameran en stund så att det vart någonting gjort här. Men vi har hängt i boggen i alla fall. Så länge. Vi väntar på ett par 10-tums Big Wheel Kit från Bring Factory som vändhjul i alla fall. Så det kommer att bli sjukt fett på den här. Så det är väl kvar i boggen och eventuellt kommer vi byta ut lite bult igen. Eventuellt så har vi lite titanbult på gång till den här skotern också. Så det kommer vi väl prata mer om i nästa video, om det blir av helt enkelt. Så det är superkul i alla fall, kommer ni få veta mer om. Vi har fått på RS-tanken, mindre tanken och dynan. Vi har gjort något hemmabyggt fäste till dynan för att kunna ha en lösnödyna, alltså en typ lättviktsdyna på en RS-tank. Så att vi gjorde något specialfäste lite snabbt. Det här kommer vi eventuellt göra om sen. Bygga ett eget kolfiberfäste eventuellt. Men det får duga så där så länge. Som sagt, mindre tank, mindre bränsle. Där har vi kanske stora vikten, men tanken i sig är också lite lättare. Sen ska vi på med belt drive också. TKI belt drive. Vi väntar bara på ett monteringskit ifrån Modshop Scandinavia i Hede som ska skicka oss en sån hubb till att vi kan låsa belt drive-drevet i drivaxeln då. Så att det är jag spänd på. Det som kommer vara lite intressant med den här skotern är att
Vi kommer ju åka nersvarvade variatorer på den här också. Som ni ser så har vi satt i sekundären. Primären är också lättad, så att den är cirka 1 kilo lättare bara i variatorerna. Eventuellt kommer vi ha lite titanbult där också. Och sen över till kedjehuset så har vi då bytt ut kedjehuset till en belt drive. Även där sparar vi 1 kilo roterande massa. Cirka 2 kilo totalt tror jag. Och sen vidare till drivaxeln. Det är originaldrivaxel, men sen har vi bara lite extra speedholes i bromsskivan då, som ni ser här nere. Så att skotern kommer driva en hel del lättare, så det är sjukt spännande att se. Vi kommer åka med Bling Factories variator-setup i början. Sen kommer vi få laborera därifrån. Troligen vikta på de ramperna lite, eftersom att allting kommer driva mycket lättare. Det är tur att de ramperna är ställbara i alla fall, så att det känns bra. Det är väl lite grundsetup där, och just det, luftburken också som jag pratade om i förra videon. Och då var det en luftburk som sitter här under tanken och suger direkt in luft härifrån. Ifrån Ljungbergs motor. Så att sjukt roligt. Sparar bra mycket vikt på bara ha en nedre luftburk här. Lite tråkiga är att vi kommer att behöva såga av sidokåporna jäms med tanken då. För att få in luft här nere. Så att det är inte supervackert, och det är nog ingenting som kommer funka så praktiskt på snö. Eftersom att det samlas ganska mycket snö här. Men på den här kommer det bli klockrent. Spara mycket vikt som sagt. Spännande att prova. Vi har monterat huven så länge för att kolla in lite infästningar så allt blir rätt och så här när vi har plockat ihop huven utan luftburk. Det var lite special med det där. Det ska vi också, jag kan gå över och kolla. Men här då ser ni så har vi tagit bort sidokåpan och vi har tagit bort original oljeburken. Ja, vi håller faktiskt på med en liten design till en mindre oljeburk för att få ner vikten ända hit och mycket mindre volym i olja helt enkelt, för att vi inte behöver ha så mycket olja för att klara en dag på vattnet liksom. Den tar mindre plats så att vi har lättare att komma åt och skruva någonting, och vi centrerar även all vikt närmare motorn så gott vi kan. Det är kanske ett tag bort, så att jag kanske hänger på en annan oljeburk i första skedet. Vi får se hur fort allting går där. Och som sagt, vänta på lite större vändhjul också, kommer bli sjukt fett. Kommer över lite titanbult också, tjänar kanske 1 kilo där, så kommer det göra ändå sjukt mycket i bara bult. Så att ja, det börjar väl ändå ta sig med den här nu. Vi ska plocka av huven igen och designa om lite saker. Tänker jag att ni får väl se lite mer i sista videon där vi sätter ihop det sista på skotern och givetvis väger första vikten då. Den här kommer vi hålla på med projekt som längre, men då har vi i alla fall en första vikt och den går att provköra. För nu är det ju trots allt sommar och vi vill ut med grejerna och prova, känna och klämma. Jag tänker det får duga för den här videon helt enkelt, så tackar vi där. Peace!